En basövning, basövning två då. Följande, börja med pekfinger på, vi tar G-strängen först. Så, trycker ner på första bandet. Sen så, och så trycker ni ner långfingret på andra bandet, ringfingret, tredje bandet och lillfingret, fjärde bandet. Så du trycker liksom in nästa innan du har släppt den förra. Men här, när vi är på fjärde bandet med lillfingret, då finns det inga fler fingrar. Inte för mig i alla fall. Och utan då glider ni upp med lillfingret. Så det blir två på lillfingret i rad. Bam, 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 bam. Och sen ska ni ner. Ringfinger, långfinger, pekfinger. Alltså jag visar för början. Dum, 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 dum. Och så vidare. Kan ni köra den hela vägen upp? Och bli sams med basen och få ton i alla strängar. För att det är väldigt tungt att spela bas. Tycker jag. Och man måste träna mycket om man ska bli duktig. Så att det blir lätt att du inte får ton i den. Eller att du trycker ner de där ljuden. Och sen så gör man ju sen samma sak på nästa sträng. För de är lite olika tjocka, så det är lite olika känsla. Och försök att göra det med så lite skorrande som möjligt. Ja visst. Åh. Avstånden blir mindre. Och sen så på A-strängen. Precis, och sen så tjockaste, det är ju svåraste då. Man får jobba så jäkla hårt. Oh, vad ont det gör. Och det skorrar. När jag har gjort den här massa timmar. Det är kul, faktiskt, på riktigt. Bra övning, gör den. Ja, men precis, vi kan ta lite för att få schysst sound i det här. Alltså, poäng med detta är ju som sagt, bli sams med basen, få ljud i den. För att det är lätt att det blir de där jädra ljuden, för att man råkar trycka lite fel. Man trycker på metallbandet, man trycker för långt ifrån metallbandet. Det ska vara man ska trycka precis liksom. Då låter det bra. Och när du ska göra det fort och du ska byta sträng fort, för det är lätt att om du får till den bra och sen tar nästa, då har du inte så stort, mycket avstånd här. Då är det lätt att du trycker ner ringfingret eller långfingret här för långt bort. Så du måste ha liksom lite rörelse i handen. Som alla såna här teknikövningar så ska de göras långsamt och rätt. Men det är ju heller inte fel sen. Problemet blir bara att om du bara sitter och försöker göra det så snabbt som möjligt och inte har med dig rätt, då blir du aldrig bättre. Utan det måste vara långsamt och rätt. Och sen så kanske du så här försöker pusha dig själv. Och sen så försöker du göra det. Du pushar dig i snabbhet. Men gör en snabbhetsövning på 6 långsamt och rätt övningar. För det är det viktigaste. För annars blir det inte bättre. Utan långsamt och rätt.
långsamt rätt och snyggt, långsamt rätt och snyggt. Lite snabbare, men viktigast att det är rätt och snyggt. Och så, det är prio. Och så blir det snabbare och snabbare och snabbare. För många som jag spelar mycket gitarr och piano framförallt, så är det här tungt för fingrarna. Det kan jag säga helt ärligt. Alltså jag får säga ont av det här lilla liksom. Men jag vet ju också hur det var med gitarr och när man har gitarrelever, att vad de suckar och klagar, det gör så ont och liksom, det är bara en vanlig sak, alltså det är som att springa in nya skor om du är löpare, det är bara att göra och sen så jättekort tid så kommer det kännas bra, så att man vänjer sig vid det här också. Men jag känner det, det kan verkligen bekräfta till er som bara, jäklar vad ont det gör så här med basen, för att man är ovan. Så att säga. För det är ett slitet instrument. Tungt och plågsamt, men det är kul.